Fråga 27. 2 A-poäng och 1 C-poäng. Diagrammet visar ålder för alla personer på en fest. Använd diagrammet för att varje påstående, om det är sant eller falskt, motivera dina svar för varje påstående. Okej. Hur många personer var 15 år? Då var det 5 stycken personer som var 15 år. 2, 4, halvväg mellan 4 och 6. Det var 2 stycken som var 16. Det var 1 stycke som var 27. 1 som var 42. Och 1 som var 54. Så medianen är den 27. Så det här med medianen. Det finns lite olika sätt att göra. Medianen är bara en ungefärlig värde om vi sätter alla i storleksordning. Men när man har ett diagram, så istället för att göra 5 stycken 15 och behöver massor med plats, och 2 stycken 16 och sen en 27 och en 42, och sen kan jag klämma in här en 54. Vad medianen betyder är att man tar bort en av de minsta mot en av de största. En av de minsta mot en av de största. En av de minsta mot en av de största. En av de minsta mot en av de största. Och nu får vi reda på att vi har 2 stycken i mitten här. 15 och en 16. Så vi har 2 stycken ålder som blir ju medianen. Och då måste vi ta medelvärdet av dessa 2. De 2 är direkt i mitten. Så vi tar 15 plus 16 och vi delar det med 2, så får vi medianåldern av 15,5 år. Men vi kan använda diagrammet direkt, för vi har redan den här informationen på diagrammet. Om vi stryker den äldsta mot en av de yngsta. Näst äldst mot en av de yngsta. Näst äldst mot en av de yngsta. Näst äldst mot en av de yngsta. Då säger vi här att vi har ju 2 kvar. 16 år och 15 år. Och då tar vi bara att medelvärdet är ju 15,5. Så det finns olika sätt att göra. När man har ett diagram, jag föredrar att använda diagrammet direkt. Så sparar man lite tid på att skriva ut allihopa en gång till. Nej, medianen är inte 27. Det är falskt. För varje påstående ska man visa sina beräkningar. Och då har vi liksom att medianen är ju 15 plus 16 år delat med 2. Vi hade 2 kvar. Vi har en 15 år och en 16 år kvar. Så att det blir ju 15,5. Medelvärdet är ju 23. Ja, men då får vi räkna ut medelvärdet. Genom att ta summan av alla åldrar delat med antal personer. Istället för att ta 15 plus 15 plus 15, vi kan säga att vi har 5 stycken som var 15 år gammal plus 2 stycken som var 16 år gammal plus 27 plus 42 plus 54. Och hur många personer har vi då? 5, 6, 7, 8, 9, 10 delat med 10. Och sen kan vi göra det här med miniräknare om vi vill. 15 gånger 5, så att vi inte gör ett slavfel. 75, 2 gånger 16, 32 plus 32 plus 27 plus 42 plus 54. Och vi delar det med 10, då kommer vi att få 23. Vi kollar att vi har rätt. 5 gånger 15, 75 plus 2 gånger 16, 32. Och här får ni inte göra det här vanliga slavfället. Man gör så här. 5 gånger 15 plus 2 gånger 16. För då kommer du att ta det här 5 gånger 15 plus 2. Då kommer du att ta 77 gånger 16. Och då säger ni att ni får en alldeles för tokiga svar här. Så ska ni använda miniräknare, använd den rätt.
gör först 5 gånger 15. Så ni behöver inte hoppa direkt till den. Ni kan hoppa till mellansteg. 5 gånger 15 är 75. Plus 2 gånger 16 är 32. Plus 27. Plus 42. Plus 54. Och sen delar ni med 10. Och då kommer ni att få 230 delat med 10. Som kommer att vara 23 år. Så medelvärdet är ju 23 år, sant? Och sen den sista frågan. Variationsbredden är 54 år. Nej, men variationsbredden är bara det största ålder minus det minsta ålder. Så variationsbredden är 54 år som är den största minus det antal år som var det minsta. Och 54 minus 15 kommer att ge oss 39. Så variationsbredden. Störst minus minst är 39. Så den var också falskt. Och här har vi förklarat alla uträkningar. Medianen, medelvärdet och variationsbredden. Och då får man 2 A-poäng och 1 C-poäng om man har svarat det rätt. Lycka till!